Hej allesammans, idag tänkte jag göra en till tagg med Anders, min pojkvän. Och den här taggen heter Boyfriend Does My Makeup Tag. Jag har lagt fram lite olika smink här, som jag brukar använda. Så ska Anders få göra mitt smink idag. Jippi! Är du redo? Jag är redo. Nu kör vi. Let's go! Åh, oh, vad fin du är. Min lilla fining. Till dina raggarfransar. Raggarfransar? Wow, han är en punch. Är du nöjd? Du var lite för brun. Och fina läppar. Du narrar mig nu, eller hur? Nej. Nej. Jo! Nej, inte med de där läpparna. Det finns en YouTube-tjej som heter Chanexo. Och hon har skapat en tag som heter The Boyfriend Beauty Test Tag. Nej. Så det är 12 stycken frågor som Anders ska få svara på angående smink. Max Factor, L'Oreal. Maybelline, Mix, Mars. Mars. Ja, Mars stod där. Vad heter ditt favoritmärke då? Mix. Jag vet inte vad hon heter. Jag vet inte om jag kan. Det var dem. Skit. Okej. Okay. Men det var bra, det började bra. Förlåt? Vart är vattenlinjen? I vilket sammanhang då? I ansiktet. När man sminkar sig så tar man antingen en mörk penna eller en ljus penna i vattenlinjen. Okej. Okay. Vart är den? Peka på mig. Vattenlinjen? Här. Röd. Borsta av smink. Borsta av smink? Ja, du borsta av kinderna typ. Stora ytor. Inte det jag använder puder, utan det är foundation. Det är första produkten du sätter på. Nej, du måste rengöra först. Nej, men efter att man, alltså när man börjar sminka sig. Ja, men då är det väl en foundation. Ja, jag brukar primer först. Okej, okay. Men vad är detta? Primer. Jaha. Nagellack. Primer. Nej, det var namedroppa nu. Jag skulle kunna klara mig utan nagellack. Jaha. Okej, okay, men foundation är den. Mm. Jo, den skulle jag kunna klara utan. Återfuktande, alltså hudkräm, skulle du inte klara utan? Det är inte smink. Nej, fan. Ja, men vad är du klar utan då? Du kan ju gå och sminka. Ja. Du klarar utan alla. Jo, men om det ska vara 3 stycken som du, jag inte klarar mig utan. Concealer är en. Concealer är en. Men inte det primer.
Inte. Globlinjen. Mm. Okay. Peka på min globlinje. Okej. Okay. Det är en globlinje? Ja. Ögonglob alltså. Ja, men det finns inga linjer. Nej, men vart är min globlinje? Ditt yttre V. Jag skulle säga läpparna. Här. Brynben. Det måste vara läpp. Det måste vara ögonbrynet. Här. Ja. Hårspray. Sådär. Ja, men det här måste också vara för kinderna. Du slår fram något puder. Sen har du någon pensel att applicera och sen är det på kinderna också. Ja, men allting är ju på ansiktet, allt det här. Okej, men det är något puder i alla fall. Aha. Men jag vet inte vad exakt till vad det hjälper. Det är något... Okej, det är ge färg. Ja, men då måste det vara puder i kinderna. Ser du, det blir guldigt. Aha, det gör så att din hud glittrar. Mm. Hon blir lite gyllene. Mm. Highlighter. Highlighter, ja men, aha, det vet jag vad det är. Nagellack, rouge, highlighter, kam. Finns så tandborste också. Läppstift. Ögonbrynspenna. Nageltång. Nej, jag menar så här ögonbrynstång. Det som böjer till, ja men sånt där som böjer till ögonbrynen. Eller no, nej, fransarna. Ögonfransarna. En pip pip pip. Nagel som man böjer ögonbrynen. Nej, men jag menar de här. Raggarfransarna. Ja. Nej, det där är raggarfransarna. Men vad heter det då? Det finns som en sån här tång som man får böja dem. Jag har sett sådana. Ja, ingen sån. Men jag har sett folk ha sådana. När har du sett det? Ja, jag har bara sett det. På jobbet? Nej, jag har sett det på tunnelbanan. Och tunnelbanan. Hej då. Tack så mycket för att ni tittade. Puss och kram. Hej då.